Vi befinner oss i nordvästra Värmland, närmare bestämt i Höljes, inför den sjätte EM-deltävlingen i rallycross av en väldigt enkel anledning. Jag och många andra motorsportintresserade och andra dårskapsintressenter här om i den vida världen har ju stödköpt den här läskebrasken sedan den kom till Sverige. Den är ju inte ens god, men genom att göra det så betalar vi för så mycket roligheter. Och därmed lämnar jag över till en tokfrans. Jag håller med om en del saker som Marcus sa. Att det här är bland det roligaste som finns, det kan jag skriva under på. Fyrhjulsdrift, 550 hästar, 0-100 på ungefär 2 sekunder. Ja, vad ska man säga? Det är fräna tävlingar, många bilar på starten, 5 i bredd. Ibland i X-Games så var vi till och med 10 på en och samma gång. Ja, kanske ska visa in lite hur det ser ut här så ni får en liten uppfattning om vad vi har för spakar. Häng på! Så, nu är vi inne här bakom ratten. Rallycross är lite tillbaks till hur det ska vara med motorsport. Väldigt lite elektronik, det vill säga en riktig växelspak, handbroms, ingen onödig hydraulik. Ratt, gas, broms. Displayen här är den enda vi har för att få se vad som händer. Men i rallycross så struntar man det. Man kör till skiten stannar. Nu Marcus, ska du få en åktur som du sent glömmer. Jajamän, då har pulsen gått ner lite grann och skrattgroparna börjar lägga sig. Jag har ju fått the ride of a lifetime. Jag har åkt hur fort som helst. Exakt hur fort åkte vi, Mattias? Jag ska ju sätta någonstans 160-170, men man ska komma ihåg att det var blött. Så att, Ja, det kändes som 270 lätt och accelerationen var helt magisk. Jag tänker köpa en sån här bil när jag blir stor. Faktiskt. På riktigt. Det är sant.